Och då är de på väg upp bakom startbilens vingar, cirka 100 meter kvar till start. De är iväg över den korta distansen. Vi har fyra, en ny Voila som tar hand om ledningen. Galopper för favoriten 7, My Memphis. 4, N.Y. Voila är det som leder, följde där bakom av 5, Miss Redbone, J.F. Längre ner 11, Isabelle Nam som är framme som etta i andra spår, en bit ner till 6, S.G. Friberg. Det är när vi kommer ur svängen så galopperar ledaren, 4, N.Y. Voila. Det är samtidigt som vi kommer till 500 meters passering på 1.09,3. 11, Isabelle Nam är som provar. Tar över täten från nummer 5, Miss Redbone, JF3, Hobo Man där bakom. 6, SG Friberg, 9, Esmeralda. Där bakom också nummer 8, Snick Snack. Diskvalificera nummer 1, Miss Lindra, Martina Jonsson. Diskvalificera nummer 4, NY Voila, Dante Colgini. Vi hade ny galopp för 7, Maj Memphis. Längre ner följer 8 Snicksnacks med 3 i andra spår när vi nu når 1000 meter. Varvet har travats på en 13,4. Vi hittar också längre ner nummer 10, Rai, Rai, Rai. In i slutsvängen 11, Isabelle Nam. Leder där framme med 400 meter kvar. Följd utav nummer 5, Miss Redbone, JF. I andra spår 3 Hobo Man, galopp för 9 Esmeralda. I läget när vi kommer här ur svängen 6, SG Friberg testar också via tredje. Men de har en bit fram just nu till nummer 11, Isabelle Nam. Mitt i banan kommer nummer 6, SG Friberg. Provar att utmana den sista biten in mot mål, men det är hemmaseger. Det är Frick och Lekander och Isabelle Nam. Lina Lekander. Tvåa mål nummer 6, SG Friberg, och trea blev nummer 3, Hobo Man. Ordningsföljden 11, 6 och 3. Isabelle Nam är uppförd av Blodstock AB Stockholm. Äger gör stall Lörftal. Och Katrin K. Frick är det som tränar. Lina Lekander var det som styrde till seger och segertiden blev 13 och 4. Mats står väl redo i cirkeln och delar ut lite priser från Anderssons hästsport. Isabelle Nam och Lina Lekander blev svaret i Anderssons hästsports lärlingsserie. Och det efter en resolut styrning. Grattis. Tack så jättemycket. Hur gick tankarna där, varvet från mål, eller dryga varvet från mål, när ledaren galopperade? Ja, men då tog jag lite chansen och jag vet att hon är stark. Och ganska snabb också. Ja, det också. Sen då, hur såg det ut? Du fick några längder sista sväng. Kändes det tryggt hela vägen? Ja, men det tyckte jag. Jag kollade bak och tyckte att det kändes okej. Verkligen. Du, vad gör du annars, Lina? Nu jobbar jag hos Nathalie Blom. Här i Rättvik då? Ja, precis. Härligt. Då är det väl extra skönt att vinna en sån här dag på hemmaplan. Jätteroligt. Du, Isabelle Nam, hur bra är hon tycker du? Alltså jag tycker när man kör den att hon känns väldigt bra. Hon kommer nog kunna göra bra lopp framöver. Låter bra det. Och så fin blomsterkrans också. Stort grattis. Tack så jättemycket. Lina Lekander med Katrin K. Fricks Isabelle Nam.